Under Patrik? 6,5. 1,30. Ja, jag går ovanför honom. Fäst i råttan och där så släpper jag. Slår 41an fisken där. 1,20. Under? Ja. Vad är det för gäng vi har sen då? XP44erna, Blusen. 7,5, 20 och bränna. Mycket stora båtar i det. 7,5, 1 minut. 15 och bränna. Okej, går upp och möter dem här. Ja. Okej. Okej, slå. Nej, inte hört nära, jag kommer närmare. Och så lösa skotten med låg... 7 under. Slår du för? Nej, vi bromsar. 6,5. 40 sekunder. De vill inte ha dem under oss, vill inte ha dem under oss. 5,5. Så, perfekt, då har du bra lucka. Ja. 30 under. 5,5. Tid. 25. 25. Gas. Gas, gas. Ja. Full fart. Trim på detta. 3,5. 13. 3. 11. Under. Ja. 3 under. 2,5 under. 2,5 under. 2 under. Det är speed, inte för jävla hårt i grejerna nu då. Jag vill gå på bara speed här, inget annat. Jag är halvknop off, måste ha mer speed här. Kommer ner, jag går på gas. Nej, jag går bara gå mer på gas. Där kommer det, där kommer det. Jag kör på lite nu, får vi se om vi klarar det då. En bra lucka här som man bara vill liksom använda och... Långsamt han går där. Jag hoppas att han skulle rinna iväg lite. Han försöker hålla upp för nästa Xanta där eller? Får väl vi också göra det då. Thank you.
Pelle, jag har lite svårt här. Så kan vi hitta en lane i mitt. Ja, bra. Var det ett mot där eller? Svanen där nere. Det när vi kommer upp. Ja, men på det här avståndet är det ju bara spekulation. Lite emot eller? Mm. Vi har ju koll på de andra båtarna, det är lugnt. Med detta hörnet, visst är det så även på länsen, av tryckskäl. Eller? Möte svan 45 här, de borde vara för.
som spang på Lej. Jag är mitt på Lej. Ja. Den slår den. Nu är det inte dubbeldubb. Nu är det en singel. Du kan vänta lite, ska vi se. Vad vill jag göra för att lura honom då? Pointa över. Nej, singla läge. Han slår där. Nej, det gör han inte. Han lyfter. Han lyfter på framför. Det är ingen skuld. Petar ner lite då. Och så lyfter han. Följ med skoten. Okej, upp. Mycket med de andra båtarna som kommer upp där innan, Pelle. Och lite mer punch. Lite häck till. Det var bara att jag behöver lite tryck på rodret för att... Vill du ha mer? Gas då. Ja, men det kommer kännas skit i stoket, men det blir bra. Släpper fixa lite väg. Släpp hela. Ja, den är ner till knappa 3 nu. Nu är det extremt hårt i jibben. Ni måste vara med där. Att ni är sammanpratade. Så, där har vi läget. Yes. Prata lens nu, Pelle. Ja. Ja. Okej, klar på slag. Kommer på 3, 2, 1. Där. Infacken glömmer vi den här gången också. Kom igen.
kolla lite på trycket då, Pelle. Ja, jag vet. Okej, två längder. En längd. Faller där. Har du en? Är det många som jippar in här? Varför? Jag har strömt dig. Möjligheten att gipspapeller kommer att gå ifrån dem som en stund. Ja. Och säga att, okej. Jag sa att möjligheten att gips... Pelle! Helvete vad alla pratar nu. Ja. Men om vi inte gippar nu så kommer vi tappa den chansen. Bara så att vi är medvetna om det. Expedition säger nej. Ja, okej. Kommer där. 3, 2, 1. Lovart. Har du en? Trycket? Ja, kommer ner. Det är okej eller? Va? Är det okej? Ja. Jävligt dassigt. Har vinden är... Vinden är roligt, ja. Patrik? Har vinden tickat till 180 nu, eller? Jag ska ju bara gissa. Ja, för ni har tittat... Okej. Okay. Till vid det... Vågorna på den här bogen också. Fyller det i. Här finns det vind nu. Vill du upp mig? Nej, jag vill inte upp dig. Nej. Nej. Nej, men mot puffen. Inte längre. Nej, kommer upp två. Nej, jag skulle säga att det är 70. Vad var? Möter en far 40. Ser honom. Vi har båtboll nu, gubbar. Ja. Nej, TVA stämmer inte alls. Kommer ner lite i det, upp. Det här är schysst, eller? Det ligger högt. Det är först 30-kammaren här som är grannfall just nu. Jag skulle förutsätta att vi faller. Var är vi i banan, Patrik? Bra. Seglar vi lågt i taget här, Fredrik. Okay. Eller något. Det är lugnt, eller? Ja, men det är cool. Det är bra.
Ja. Är du okej, Fredrik? Ja, jag är okej. Men barely. Barely, ja. Det är jag tror det vågar. Jag kommer upp 2 då. Okej, okay, mitt i lådan. Vadå? Vad siktar du på? En jeep in eller? Det kan bli det, ja. Men du siktar på att gå till dig och jippa in. Vad är din huvudplan? Ja. 45 sekunder till dig. Ja, bra. Absolut. Kom ni med tryck, nytt tryck här. Då är väl Venkom har ju en lite högre vinkel än vad vi har, va? Samma. Va? Är det det? Okej. Okay. Vad gör vi med dem, Pelle, då? Det närmar oss i jippa. 30 sekunder. Jippa på dem. Då jippar vi innan dem då. Vi går hela vägen fram. Klara? Kommer ner. Bra jipp nu då. Är det kass? Nu kommer trycket, Peter. Läget där, det är ingen som är... Nej. Det är höga. Nu kan du komma ner om du vill. Kommer ner. Jag kommer vilja täta vet. Mexikan då, eller? Försöker vi rycka de här. Vad säger vi om dem? De har plats. Har de det? Ja. Okej, klar på. Gib upp! Oh. Nej, vi har... Martin! Martin! Ner med dig nu! Klart beslag. Klart. Okej. Nu kan vi gå. Går vi där? Bra, Gustafsson. Fick vi igång som skitar där också. Vänta, lugnt och lugnt nu! Segla båten först, en sak taget. Ingen speed. Det är inte mycket att stå upp i just nu, Pelle.
Ja, jag kan leva med honom. Är det... Det kommer lite mer stor. Vänta, vad gör ni där då? Kunningar, men då den duger inte eller? För att... Vi väntar bara att de rinner om sen, eller? Eller... Vilka båtar? De andra båtarna. Ja, slår vi nu så går vi, först, går vi förbi första vänt. Går vi inte för. Vill vi nu då till Lej? Vad tänker vi här, Pelle? Det är okej, det är okej. Jag kommer tillbaka. Du vill ge Venkom en lane. Ska du gå bakom så behöver de gå. Andra båtarna, när vi slår sen, kommer vi stöta på någonting då?
Just nu klarar vi inte på det. Jo, 3, 2, 1, där. Lite speed. Lite speed nu då. Fram på de här först, sen kan vi ta lite höjd igen. Jag har ju massor av marginal, men jag vill köra speed nu. Jag är ju spot on på märket. Ja, och det finns en skruvare 5 till. Ja. Du är happy med häcken, bra. Ja, det är väl bra, vi kan släppa lite då om vi har lite speed. Det var också. Då behöver vi ta den här riktiga pointläget. Släpper lite där. Vad är det i lovar, Mats? Men det här är okej. Jag kan ju heller inte segla runt. Thank you.
vi dem? Nej. Va? Låt oss prata om våran båt. Vi inte prata om sånt som ligger i båten. Nej. Helt kan det sätta. Det blir en bra klump där framför. Det ser ut som att det är en vanlig väg. Vi kommer nog att sucka dem. Ja. Vi sticker väl på dem. Innanför dem eller? Det gick bra på länsmärket. Det ska inte push it. Nej. Ja, det är ingen entyp. Jag ser David. Det är lugnt. Tre längder. Två. Faller där. Har du den? Vem kollar trycket nu? Samma situation som förra gången, att om vi inte gippar nu så kommer Bonita stänga oss. Ja, de gippar. Bra. Trycket. Pelle. Jag har fått en vind här, men ja. Det är okej. Ja, det ser okej ut. Jag tycker att Dacapo gick ganska bra på sin låga bog in. Ja, de var här ute eller? Oh. Ja. Det var inte katastrof. Jag skulle inte heller vara känna mig orolig för att vara nere i hörnet där. Nej. Eller får jag välja så. Just nu är du helt fri. Bakifrån helt fri. Ja, bra. Samma eller finns det något att jaga här? Nej, håll spår, segla VM igen. Ja, för att om någon, och jag vill prata om EU, vad händer med puffarna? Okej. Jag vill prata om, så det är mer tryck, blir det mindre tryck. Vi måste få igång det snacket. Ja. De andra båtarna har vi koll på. Kan vi komma upp? Kan vi komma ner? Vart vill vi? Ja. Nej. Ja. Det är strömspåret, hur mycket det gör. Ska vi ta en här då? Ja, gör det. Innan bort och rann. Okej, klara. Nu. Kommer vi där. Bra. Kommer ner i det.
Ja. Du får säga till om du är okej med vågorna där, Fredrik. Ja, det är bättre flytt nu än det var på den här. Det är dassigt nu, eller? Är det dåligt? Va? Mm, kommer upp. Vad har vi på den bogen här, Patrik? Patrik, hur mycket har vi kvar på andra lej? Eller på andra? Vi är 3 minuter nu, vi har ett 10-gradigt vrid ungefär. Mm. Var kom detta trycket ifrån då? Det går inte läsa, du ser det. Nej. Jag såg inte. Men ni tror det är bättre tryck där nere? Jag tror att det kan vara trevligt att jippa in. Ja, det är mer att två jippar. Ja. Ja. Jag är med på vad som helst, bara vi har ett resonemang. Ja, men följa med trycket ner när vi går in i en sån här spår och så tar man ner på det. Jag ser Vänkom där. Mm. Jag vill inte dit upp, nej. Okej, vill ni ta den nu då eller? Ja, jag tycker det. Konsolidera lite. Nu kommer det tryck och jippa i dessutom. Mm. Okej, är ni med på en jipp då? Ja. Trimma på detta. Kommer där. Får du fjällan till ditt efter jipparna. Kom inte upp fjällan till ditt här. Mm. Räcker. 3, 2, 1. Är du happy där? Ja, nu kommer vi till tryck snart. Jag gillar detta hållet mycket. Solen är bättre då, eller? Den här vågen. Mm. Vilket tryck är nu? Mycket bra. Den såg jag inte riktigt att det var så mycket, men det var fler saker som kommer ner. Det känns absolut inte som. Kommer ner, ja. Nu gick de med ett hack till svanen. Jag tror vi kan komma tillbaka, David. Kommer ner lite. Centrera folk runt masten. Det är lite extremt. Nej, det här gör inget. Jag tycker inte det gör något, Magnus. Okay. Bara få upp allt vi kan. Det har ju gått väldigt bra på att loopa här. Mm. För det är jacket in och den. Jättebra tryck. Förutom att det vred med. Eller emot menar jag. Mm.
en båt i Lovarten här. Mm. Vad säger din leyline, Patrik? Ja, instrumenten är på, men jag är inte det. Nej. Men ovanpå här. Ja. Ja, jag tror vi är... Vi har bra tryck. Mm. Mm, är klara? Kommer den här? Kan vi flytta upp folk i Lovart lite? Vi har lelut. Okej, okay, nu blir det en ganska brant nedtagning om vi inte gör någonting annat. Vill ni ändå göra en Lovart där eller? Ja, det borde vi klara. Är du med? Vad gör vi med de här stackarna då? Bara rakt i rumpan eller? Eller två nedgångar och hålla friden så vi inte krockar så mycket. Ja, så vi sidan och går. Men hon kan inte så hålla på. Rulle, ja, det tror jag snarare på. Ja, Stefan. Giv upp. Okej. Klara, faller där. Där. Peka in sen fort som fan. Ja. Har jag pekat inne? Bra. Gas då. Ström nu. Ja, snyggt.